vlogg och nu är det Kroatien alltså. Så nu ska jag som fan. Skittaggad. Rasmus, är du taggad? Ja, tung start men ska nog bli bättre. Mattian? Ja. Nej, jag är alltså, hatt är vi bara hatt. Ja, det är bra. Oh, vad nice. Jävlar. Det här kommer göra oss mätta, belåtna och det kommer vara mycket mer roligt. Till skillnad från att se det här på bilden alltså. Det är fan dåligt. Det här är man inte roligt kan jag säga. Lite fantastisk glass också. Hur är det? Måste unna sig också. Det är viktigt. Man sliter som ett djur i ett år, då ska man fan få lite glass också. Mäktigt. Så fan, får in. Mäster Cop 1, Mäster Cop 2. Finishen är all. Okej, lag 2 dos. Ja, stabilt. Du är lagkapten för lag 2. Oh, snygg laga. Laga! Snyggt! Dåligt. Laga. Jävlar, fånga båda. Hon är helt redo nu. Ja, men vad fan! Nu. Oh! Vänta, det är inte ens min tur, eller va? Nej, det kan vara liksom. Ja, ska vi bara botten upp, eller? Okej, vad känner du nu? Hur känns det? Nej, jag mår skitdåligt alltså. Jag kommer bli så jävla bakis imorgon. Men det lär bli lite intervjuer alltså. Det lär definitivt bli. Vad har du att säga om kvällen hittills? Jag är ganska trött, men en lite lugn kväll första. Jävla Tramonto-shotten var ju grov. Rasmus, något att säga. Vadå? Något att säga. Om kvällen. Vad är frågan? Om kvällen. Något att säga om kvällen. Vad är din fråga? Vad är mitt svar? Vad har du att säga om kvällen? Men trevlig tycker jag. Shit. Vad tycker du om shotten? Kroatiska shotten? Alltså det var bra trysch i den alltså. Det var värre än alltså, vodka och tequila och allt sånt där. Men det var nice att testa något närproducerat. Är du en TikToker? Nej. We're gonna have different answers. Okej. Niklas Wikegård. Pass. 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 Okej, okay. Anton Rudin. Oh, he's okay. Smash. Pass. John Knuts. Pass. Pass. Smash, he's fucking thick. Mantas Armalis från Djurgården. Oh, smash. I like it. Pass. Pass. Smash. Look at his eyes. The eyes. Blue eyes. Yeah, blue eyes. All right, give you the eyes. The eyes are all right. Mattias Bromé. Pass. Pass. We have pass. Smash. What? What's wrong with you? You have pass. Dimitri Timashov. Pass. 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 Yeah, pass. Va? Little kid. Va? Baby face. He's the most handsome one. Baby face. He's rich. Blandade åsikter här. De vill inte ha dimman. Jag vill ha dimman. Vad fan är det här? Nej, jag menar. Nu kör vi med här killen här. Vad tycker du? Är jag snygg? Vad i helvete man? This is a very good one. It's Måns Zelmerlöw. Smash, smash. Mondo Duplantis. Smash. Det är bäst. Paolo Roberto. Bäst. I bet he's sweet, but best. Best. Pontus Rasmusson. Bäst. Bäst. Food fuck is dead. Niklas Wikegård. Pass. Anton Rudin, captain for Brynäs IF. Pass. Really? I heard he's quite handsome. Jon Knuts. Pass. Mantas Armalis. Smash. Yeah, smash. Mattias Bromé. Pass. Dimitri Timashov, aka Dimman. Smash. Pass. Måns Zelmerlöw. Pass. Okej, Mondo Duplantis. Smash. Yeah, smash. Pontus Rasmusson. Smash. Okej, okay, thank you. This is Split Sweden. Split the Croatia. Nej, nu är det ny dag, nya tag. Vi ska till stranden. Zlatan Ibrahimovic. Yes. Who is? Famous player, Zlatan Ibrahimovic. You know Jon Knuts? Jon vad? Jon Knuts. Jon vad Larsson? Jon Knuts. It's like the best hockey player in Sweden. He's really famous. Kärringstopp.
med vitlök med Oscar. Vad fan? Jävlar. Jävlar. Med vitlök till bolognese. Jävlar vad snitt. Jävlar, det är så bra. Jag måste göra snabbare om det ska se bra som det. Men vi lagar lite pasta här, jag dus. Så som ni ser nu håller vi på att koka vatten här för fullt. Håller god stämning med lite alkohol och bra musik. Med oss har vi även Hugo Törnqvist. Men är det klart? Ja. Jag lovar dem att snacka skit om oss. Nej. Jo. Man har ju sett nytt djur varje dag. Jag tycker ändå vi lyckades bra med maten idag. Hur mycket vill du? Nu är vi på Sada. Vi ska ut. Mackan. Han djurar. Ogge, vad säger du? Det är flera TV-reportrar. Jag är glad att vara här. Jag är glad att vara här bara. Är det bra? Ja. Rasmus. Hur känner du inför kvällen? Vad känner du kvällen hittills? Va? Två mickar, en mun. Kör. Vad är frågan? Vad säger du om kvällen hittills? Bra förfest på rummet. Hoppas det blir bättre idag än igår. Med rummet, vad menar du med rummet? Jag menar lägenheten. Ja, hur många våningar? Va? Hur många våningar? Har vi nycklar med oss? Fyra. Det här var allt från Rasmus Sonnefors, Bollnäs, Sweden. Efter 20 minuters gång, vi får vara inna. I'ma be rockin' like this, what? Y'all niggas want to talk shit, but why don't you put it on the blog, nigga? Rockin' like this is my job, nigga. We can't help that we popular, and all these folks wanna flock to us. Come to a show and just rock with us. A million plus with binoculars. I'ma be. Ja, nu är det en ny dag här. Nu ska vi till stranden. Jag ramlade i trappen. Skit sånt. Vi supportar en ny fotbollsteam. Okej, det är local. Ja. Jävlar. Skriv i kommentarerna hur många ni tror att Rasmus får upp på det. Hur många blev det? 10 typ. Och nu är det lite restaurang här. Innan white party så alla vi sitter med vita kläder. Det är magnifik utsikt faktiskt. Ser man hur det blir split. Jag beställde lite kött. Vad beställde du? Jag körde på kyckling med pommes. Och så tar vi en. Jaha. Vad nice. Bruschetta. Tack, vad körde du för något? Tagliatelle med scampi. Ja, nu jävla åker jag. Det är kladdigt, men det går. Och lite ostbricka på det. Knacket tar idag dock, med white bar det efter. Det här kan bli riktigt stökigt. Det är bra vin, scampi. Ja, nu har vi käkat en fantastisk middag. Vad är planen för ikväll? Vad sa du? Vad är planen för ikväll? Bra till 3.05. Den tiden ska vara 0-4-bar i 2 timmar. Så det låter bra, vi får se hur bra det faktiskt är. Och sen därefter vidare till vanilja tror jag. Vi får se om det lever upp till samma nivå som gårdagen. I kväll ska åka spåra, har han lovat. Det känns nog att spåra. Nu är det vanilla snart. Vad heter det på nederländska? Här är den kasten. It's okay. If you're beautiful hair. Yeah. Shit. Ingen aning. Nu är det tåg här. Det är tåg. Shoutout Hajduk Split som spelar här borta. Ja, vad heter spelaren? Vad heter deras bästa spelare? Jag vet inte. Ja, skitsamma. Någonting på L. Spelar ingen roll. Spelar ingen roll. Shoutout till dig. Ja. Eat whatever you need to eat and don't drink coffee because it has a very very strong smell. Thank you. Okej, det här ser fint ut hittills. Det är väldigt fint ut. Ser ut som fiskar i vattnet. Ja, det ser ut som det kunde ha varit typ alligatorer här eller ormar eller dylikt. Mycket möjligt, mycket möjligt. Nu, du, kolla ormen där. Fan, det ser nice ut här. Mäktigt, eller hur man kan? Vad fan. Mäktigt.
Nej. Och trollstämma. Va? Titta, ser fan orange ut alltså. Man kan ju vara en grov view nu alltså. Laggy. Ska man hoppa eller? Du lär. Ja, nu är resan slut här. Det har varit en stökig men rolig resa. Ja, kul. Men det ska vara skönt att komma hem och landa lite. Ja. Oj, om du summerar resan med ett ord, vad ska du göra? Stök. Stök, ja. Stök. Med det sagt så hälsar vi.